eller inte vara? Det är frågan. Ska vi tåla världens gisselslag, tyrannens övergrepp och lagens tröghet? Är det modigaste att möta ett vidrigt ödesfrukt? Tittar jag på mig som att jag är något jävla monster nu? Tror du inte jag dömer mig själv tillräckligt? Du har aningen rätt och slå mig med hårda knytnävar så här! Nu får du fan gå nog! Jag känner mig lika skyldig som du. Jag har suttit med dig, jag har garvat åt dig. Jag hade känt mig lika mindfuckad om någon i hela mitt liv. Jag bad Johan att slå mig hårdare och hårdare för att jag ville det. Men Johan, det kanske är för att det inte är någon jävla skådis som du. Han har spöt skiten ur dig och du ska följa med och lyssna på när han spelar skivor. Skall mellan dessa höga hus en dag. Ja, jag vet vem Selena är. 16 år, kåt och vild. Eller,